have. Kelly. Reggie. Sammy. Izzy. Gabby. Kelly tar fel matlåda. Hunden Reggie, ugglan Izzy och katten Kelly ska äta lunch ihop i skolan. Reggie, som är väldigt ivrig av sig, är först på plats. Men var är alla andra, tänker Reggie otåligt och tar hungrigt en tugga av sina köttbullar. Precis då flyger Izzy in och landar fint på sin plats. Hej Izzy! Vad har du med dig för mat idag, frågar Reggie nyfiket. Min favoritmat, svarar Izzy glatt och öppnar sin matlåda med massa god fisk. Till sist kommer även Kelly och sätter sig mitt emellan sina vänner. Åh, jag är så hungrig att jag bara vill kasta mig över maten, säger Kelly med en kurrande mage. Reggie och Izzy är väldigt fokuserade på sin egen mat. Åh nej! Jag tog fel matlåda i morse, utbrister Kelly. Kelly blir så besviken på sig själv och tittar uppgivet ner i golvet. Så klantigt av mig. Nu kommer jag få gå hungrig hela dagen, tänker Kelly. Kelly är stolt och envis och vill inte fråga vännerna om de kan tänka sig att dela med sig. Om de bara kunde lägga märke till att jag inte har någon mat, tänker Kelly hoppfullt. Mums, vad gott det är med lunch, utbrister Reggie och tar en ny tugga utan att se Kelly, som börjar känna sig ännu mer ledsen och hungrig. Mm, ja, verkligen, håller Izzy med och kastar upp en fisk i luften och sväljer den hel. Varför har inte du börjat äta, Kelly? Var inte du jättehungrig, undrar Reggie. Jo, men jag var så stressad i morse att jag tog fel matlåda, svarar Kelly uppgivet. Det får Reggie att minnas hur lätt det är att glömma saker när man är stressad. Och det känns inte bra att Kelly inte har något att äta. Här, du får lite av mig, säger Reggie. Jag behöver inte ha all mat för mig själv. Tack, säger Kelly glatt och tittar ner i sin matlåda. Vad snällt att du delar med dig av din mat fast du själv är hungrig, säger Kelly och blir alldeles varm i kroppen. Izzy stannar upp och tänker efter. Kelly blev verkligen glad när Reggie delade med sig. Kanske jag också borde göra det. Ett skepp kommer lastat, ropar Izzy och skickar över lite av sin fisk. Tack Izzy! Lyxigare än så här blir det inte med både köttbullar och fisk, utbrister Kelly och känner sig genast gladare. Bra vänner ställer upp för varandra, tänker Kelly tacksamt och hugger in på sin mat så det sprutar åt alla håll. Izzy och Reggie tittar på varandra och fnissar åt Kelly som helt glömt sitt bordsskick. Kolla här då, ropar Kelly och kastar upp en fisk högt upp i luften för att fånga den. Men istället landar den rakt på Reggies nos. Men va? Sen när kan fiska flyga, säger Reggie och skrattar. Fisk är visserligen min favoriträtt och jag var jättehungrig, men jag hade inte tyckt om att vara utan mat själv. Det var bra att Reggie delade med sig, för det fick mig att tänka om, inser Izzy. Vem vet? Nästa gång är det kanske jag som blir utan mat. Hur känner du när du har glömt något? Vill du färglägga teckningen från avsnittet Kelly tar fel matlåda? Eller skicka in ditt svar på dagens fråga? Besök peppypals.com.